because we have to make digital Då vill jag hälsa er hjärtligt välkomna till presentationen av Göteborg Filmfestivals filmfestivalprogram 2015. Jag ska alldeles strax lämna över till mina kollegor Jonas Holmberg som är konstnärlig ledare för festivalen och Mirja Wester som ansvarig för det nordiska programmet. Jag heter Ulrika Grönerus och är kommunikationsansvarig. Först ska jag bara säga lite sådär.
torra fakta innan de får börja presentera det stora programmet. Jag hoppas ni alla lyckats få ett program, för de är lite sådär, de kommer först imorgon från tryckeriet. Så den här upplagan som vi har med oss här i en liten låda längst bakom, om ni inte har lyckats få, de har vi fått specialt digitaltrycka just för den här presskonferensen. Programmet kommer då imorgon, och då har vi också smygläsning på Pustervik mellan klockan 17 och 19, då vi samtidigt spelar in festivalens podd. Imorgon så finns också programmet på webben från klockan 13 på göteborgfilmfestival.se. Sen kan jag också påminna om Lilla filmfestivalen som äger rum helgen innan den stora festivalen. Alltså från den 15 till den 18 januari. Där inviger vi med en gala kväll med Paddington. Sen släpper vi biljetterna på söndag klockan 12. Då gör vi det på webben och på Biograf Draken. Och sen på måndagen så är det även här på NK där vi är idag. Och Stadsbiblioteket, Stora Teatern och Macforum Nordstan. Sen var det ju, det går ju väldigt snabbt ett år, och det var ju ett år sedan vi stod här på den här scenen och presenterade 2014 års program. Och för oss har det ju varit ett väldigt händelserikt år på festivalen. Vi har ju startat vår digitala filmkanal Drakenfilm, drakenfilm.se, som gör ju att festivalen kan ta ett steg längre med anledningen till att festivalen finns, det är att visa bra film från hela världen till fler människor. Och det kan vi nu göra för ännu fler människor med Drakenfilm. Där ligger idag 150 filmer, och vi kommer med 4 nya filmer i veckan. Vi finns också andra kollegor här från festivalen på plats. Bland annat är det Marit Kapla från Drakenfilm. Sen så kommer, finns även seminarieansvarig och producent på plats, om ni vill prata med dem efteråt. Men nu så ska vi då gå över till årets festival 2015, och ni är välkomna dit. Den drar igång den 23 januari. Så välkomna upp Jonas Holmberg och Mirja Wester. Tack så mycket. Jag heter alltså Jonas Holmberg och är konstnärlig ledare för festivalen. Det här är ju en väldigt speciell dag för oss när programmet kommit bara för några timmar sedan till oss. Det som vi har jobbat med i ett helt år sedan förra festivalen helt enkelt. Och det känns fantastiskt, och vi är väldigt stolta över ett väldigt omfattande program. Det är 500 filmer från hela världen. Så det är högt och lågt och alla möjliga olika filmer. Och innan vi dyker in i detta festivalprogrammet så ska Mirja bara dra några korta festivalfakta, kan man säga. Yes, lite korta siffror som ni kan ha med er. Festivalen 2015 består alltså av nästan 500 filmer från hela 89 olika länder. Vi kommer att visa film på 24 salonger. Ny spelplats för i år i Angeredsbion och även konsthallen. Och så återkommer vi även på Stadsbiblioteket där vi har haft en paus de senaste åren. Festivalprogrammet består av filmer som är regisserade till 38% av kvinnliga regissörer och 62% av manliga. I våra 4 tävlingar har 3 av de regisserat filmerna regisserats av 50-50 kvinnor och män, och en av tävlingarna 60-40 till män. Och under de 11 festivaldagarna kommer vi att ha totalt 1047 filmvisningar. Och nu ska vi berätta lite om dem. Ja, och av de här 1047 visningarna så är det ju kanske en som är den allra viktigaste, och det är ju invigningen. Och årets invigningsfilm heter Key House Mirror och är regisserad av Mikael Noer. Det är en dansk film, och det är världspremiär på Göteborgs filmfestival för den här filmen.
Mikael Noer är en bekant för de som har varit på Göteborgs filmfestival många gånger. Han har varit här och tävlat två gånger tidigare med sin första film R, som vann nordisk tävling Dragon Award Best Nordic Film 2010. Och även för två år sedan var han här med Northwest. Och nu återkommer han då med filmen Key House Mirror, som är ett drama om kärlek, åldrande och demens, kan man säga. Det är huvudrollerna spelas av Gita Nörby och Sven Walter, som träffas på ett demensboende och kärlek uppstår, och det är en film som verkligen visar både liksom livets och åldrandets villkor i både så här ljus och mörker och alla gråskal däremellan, och fantastiskt välspelad av de här giganterna, en svensk och en dansk inom skådespeleri. Och precis som Mikael Noers tidigare filmer, så är den, han har en speciell metod som han arbetar med, det är att han blandar skådespelare med människor som lever i de här miljöerna som han skildrar. Det har tidigare varit ett fängelse och en, liksom, den undervärlden i Köpenhamn, där han liksom har närmat sig, där flera människor som precis lever i de här miljöerna är med i filmerna, och så även här, där flera av birollerna spelas av människor som lever på ett sånt här demensboende då, där filmen utspelar sig. Och så vi är otroligt stolta över att detta är vår inbjudningsfilm. Världspremiär alltså på Göteborgs filmfestival den 23 januari på biograf Draken givetvis, men också på 9 andra platser runt om i Västra Götalandsregionen, så sen simultant inbjudningsceremonin och inbjudningsfilmen. Så det här är en utmärkt tillfälle att ta del av den här fantastiska filmen, och där hela Västra Götaland blir till en enda stor filmfestival. Och Key House Mirror är också den första av de 8 filmerna som tävlar i Dragon Award Best Nordic Film. Det är ju festivalens huvudtävling där världens största filmpris delas ut på 1 miljon kronor, oöverträffat i hela världen. Det här priset ska sägas finansieras av Ernströmsgruppen, Västra Götalandsregionen och Göteborgs stad, och delas ut på Dragon Award-galan den 31 januari. Och till detta är det 7 andra filmer som är nominerade till det här priset, och Mirja ska berätta vilka de här 7 är. Här har vi en fantastisk bild också som jag står för. Ja, de resterande 7 nominerade i Dragon Award Best Nordic Film kommer alltså komma här. Den första är den svenska filmen Min lilla syster, regisserad av Sanna Lenken. Filmen är ett engagerande familjedrama med en syskonrelation och en ätstörning i centrum för filmens handling. De två systrarna, Katja och Stella, spelas av artisten Amy Diamond, som gör debut på Vita duken. Och sen den fantastiska fyndet av skådespelerska Rebecca Josefsson. Och de gör otroliga tolkningar av de här systrarna. Sanna Lenken, filmens regissör, har tidigare visat flera av sina kortfilmer på Göteborg Filmfestival, senast hennes film Äta lunch, som var nominerad i vår kortfilmstävling Startsladden. Detta är Sannas debutfilm i det långa formatet. Och direkt efter visningen i Göteborg kommer hela teamet åka vidare till Berlin, där filmen kommer visas på Berlins filmfestival. Nästa film är den danska filmen In Your Arms. Även det är en debutant, Samanou A. Sahlström, som har skapat ett väldigt gripande relationsdrama mellan den obotligt sjuka Nils och hans personliga assistent. Nils enda önskan kvar i livet är att få avsluta livet, och det är på en där man kan få dödshjälp i Schweiz, och filmen utspelar sig mellan de här två karaktärerna och resan från Köpenhamn till Schweiz där han ska avsluta sitt liv. Det är ett fantastiskt fotografi och otroliga skådespelarprestationer även här. Och det är en väldigt berörande film som få kommer glömma. Nästa film i tävlingen är det isländska bidraget. Filmen heter Paris of the North och är regisserad av Hafstein Gunnar Sigurdsson. Han var med sin senaste film Either Way med och tävlade i våra nordiska tävling 2012. Det var en stor publiksuccé, och vi tror och spår även att detta kommer bli så. Det är en väldigt humoristisk, dock lågmäld, historia om Hugi och hans kamp att få rätt sida på sitt liv. Nästa film heter They Have Escaped och är en finsk festivalsuccé.
med världspremiär på Venedigs filmfestival i våras har den sedan rest, eller i höstas har den sedan rest över hela världen. Regissören Jukka-Pekka Valkepä har även han tävlat i vår nordiska tävling och vann faktiskt med sin film The Visitors 2009. Den här filmen handlar om två ungdomar som är på rymmen från en ungdomsvårdsanstalt och på sin färd beger sig in i en skog och drabbas av mycket mörka och suspekta händelser i något mardrömslikt. Detta är en film som inte är lik någon annan film på festivalen, vågar jag påstå. Homesick av norska Anse Witski är nästa film. Den Anse Witski gästade Göteborg 2011 med sin förra film Happy Happy. Då under visningen, parallellt med visningen i Göteborg, så vann filmen pris för bästa film på Sundance filmfestival. Och även i år så kommer Anse Witski göra en dubbel med Göteborg och Sundance att visa filmen parallellt på de två festivalerna. Så den har alltså världspremiär i Sundance och så går i Göteborg samtidigt. Detta är ett drama om två syskon som träffar varandra för första gången i vuxen ålder. Mannen spelas av svenska Simon J. Berger. De har först svårt att relatera till varandra och förstå hur de ska, vilken typ av relation de ska ha. Men efter att ha umgått ett tag så har de väldigt svårt att inte ha en relation och snarare väldigt svårt att hålla sig ifrån varandra. Så att ett väldigt problematisk relation, kan man säga, tar sin början. Minst sagt komplicerad syskonrelation. Nästa svenska film i tävlingen är Ronny Sandahls film Svensk jävel. Den har under hösten eller vintern rest på många internationella festivaler och tror inte att den har visats en enda gång utan att ha tagit hem stora festivalpriser. Det är priser för regissören, det är priser för Bianca Kronlöf i huvudrollen och hon gör en fantastisk gestaltning av den här unga tjejen som heter Dino som har lämnat Sverige för att söka jobb i Oslo som så många andra svenska ungdomar. Där befinner hon sig i något som då klassas som den norska underklassen tillsammans med de övriga svenska ungdomarna och får ett jobb som barnflicka hos ett före detta norskt tennisproffs och hamnar där i en familj i sönderfall och blir stöttepelare för både far och dotter. Sista filmen ut i tävlingen är också det en norsk film. Det är en världspremiär och filmen heter Women in Oversized Men's Shirt och är regisserad av Yngvild Sveflicke, också hon en debutant. Filmen är baserad på den hyllade feministiska romanen Vänta blinka som är skriven av Gunhild Øyehaug. Och det är en väldigt elegant och fartfylld och humoristisk skildring av tre kvinnors kamp både mot patriarkatet men också med sig själva. Det var så de åtta filmerna i våran stora nordiska tävling. Ja, i våra andra tävlingar, ett par av dem har vi redan släppt de nominerade filmerna. Det är ju Startsladden, vår kortfilmstävling. Och där åtta svenska kortfilmer tävlar om ett av världens största kortfilmspriser. Och vår dokumentärfilmstävling Nordic Dragon Award Best Nordic Documentary där åtta nordiska dokumentärer tävlar. Där tänkte jag bara tipsa lite extra om att Joshua Oppenheimer, regissören till en av filmerna som heter Look of Silence, han kommer till Göteborg och kommer hålla en masterclass. Det kommer bli superintressant. Hans film handlar om folkmordet i Indonesien och det är, kan man säga, en uppföljning till hans film The Act of Killing som blev liksom hyllad som det här århundradets bästa dokumentärer som kom för ett par år sedan. Och den här är lika bra. Så det är kommer bli ett fantastiskt intressant masterclass med en filmare som verkligen har hittat flera smärtpunkter i ett samhälle som försöker glömma eller tränga undan vad som har skett. Det blir otroligt spännande, tror jag. Fjärde tävling som vi har är The Ingmar Bergman International Debut Award. Det var ju så att Ingmar Bergman var festivalens hedersordförande fram till sin död 2007 och instiftade tillsammans med festivalen den här tävlingen som delar ut ett pris till en första eller andragångsfilmare som har gjort en film i Ingmar Bergmans anda på något sätt.
Och vi ska bara titta snabbt på de filmerna. Det är 8 nominerade filmer. Den första heter Flapping in the Middle of Nowhere. Det är en vietnamesisk film av Jep Hoang Nguyen som handlar om tuppfäktning och ekonomiska svårigheter i Vietnam. Det är Love the One You Love, en sydafrikansk film regisserad av Jenna Bass, som är en kärlekshistoria där, som kompliceras av att den ena parten jobbar som telefonsexarbetare. Det är The Lesson, en bulgarisk film regisserad av Kristina Grosheva och Peter Valkanov, som är ett moraldrama kan man säga om en lärare som hamnar i ett svårt dilemma. Det är In the Crosswind, en estnisk film regisserad av Martti Helde, som är ett otroligt vacker, otroligt vackra bilder i en film som handlar om hur Stalin deporterade och mördade balter på 40-talet. Det är en österrikisk-argentinsk film som heter Parabellum, regisserad av Lucas Valenta Rinner, som handlar om en grupp argentinare i Buenos Aires som åker på överlevnadskurs för en stundande katastrof. Väldigt fascinerande och märklig film. Det är Limbo, en tysk film regisserad av danska Anna-Sofie Hartmann, som handlar om relationen mellan en lärare och en elev i en dansk småstad långt borta från allt. Det är ett indiskt rättegångsdrama som heter Court, regisserad av Chitanya Tamane, som beskriver om en kloakarbetare som dött i tjänsten. Polisen menar att det var självmord, och den väldigt intressanta rättegång som sedan uppstår när alla på något sätt menar väl, men det blir bara fel. Väldigt fascinerande film. Och den sista filmen i Ingmar Bergman-tävlingen heter Bridgend, en dansk film regisserad av Jeppe Rönde som gör sin spelfilmsdebut med en dramatiker i lite i Twin Peaks-anda kan man säga, om mystiska självmord i Wales, i den lilla orten Bridgend. Ja, och för att följa upp lite på Ingmar Bergman så har vi ju tidigare redan annonserat att festivalens stora hederspris i år kommer gå till Liv Ullmann. Alltså vårt Nordic Honorary Award. Liv Ullmann kommer komma till festivalen och ta emot sitt pris under invigningsceremonin den 23 januari. Och sedan genombrottet med Ingmar Bergmans då persona 1966 så har ju Liv Ullmann fängslat världen med sina enormt fantastiska rollprestationer och även de egna filmerna hon har regisserat. Vi kommer att visa hennes senaste film, Miss Julie, och även hennes tidigare film Trolösa. Efter premiären av Miss Julie så kommer Liv Ullmann ha en exklusiv masterclass för publiken. Detta den 24 januari. Liv Ullmann och hennes hedersomnämnande på festivalen är också kronan på vårt omfattande norska fokus vi har i år. Vi har alltså riktat ögonen lite extra på Norge som filmland, och vi har sett att Norge de senaste åren har varit det mest, eller visat att det blir det mest intressanta nordiska filmlandet. Inte minst har man märkt det här i Göteborg där norska filmer har vunnit vår nordiska tävling de senaste 3 åren. Så vi undrade, vad är det som pågår där i grannlandet? Vad har de för filmer? Och vi vill helt enkelt visa ett bredare spektrum än vad vi brukar göra av de nordiska filmerna. Så att i år kommer vi visa hela 25 norska filmer. De flesta nya, men även några klassiker som man, oförglömliga klassiker som man gärna vill se om. Förutom de 2 tävlingsfilmerna som jag redan nämnde, som såklart är toppen av årets norska, eller vårt norska filmprogram, så kommer det finnas allt möjligt att tillgå. Festival, de största norska festivalsuccéerna, det kommer finnas stjärnregissörer, norska Fast and Furious, helt enkelt filmer för alla tycken och smak. Vi kommer även ha ett seminarium i vårt seminarieprogram om norsk filmkonst idag med norska filmregissörer på plats som pratar om sitt arbete. Och vi kommer även ha en stor norsk fest på mitten av festivalen under onsdagen, där även Norge då ska få visa vad de går för utanför filmduken. Ja, och om Norge är festivalens nordiska fokus så riktar vi den stora globala strålkastaren mot japansk film i år. Och
japansk film är ju en otroligt fascinerande och spännande filmkultur. Det är en otroligt stort filmland. Det görs ungefär 400 filmer i Japan varje år. Och det är ett ganska speciellt och märkligt filmland att sätta sig in i på många sätt. Kanske lite för att det är, Japan är en ö och har en lite liksom... ibland har kanske vänt sig inåt på gott och ont kan man säga. Men på mycket på gott kan man säga, vilket visar sig i det här japanska filmfokuset som ger en väldigt bred och sammansatt bild av den samtidiga japanska filmen. Det är både allt från så här, de allra tyngsta japanska regissörerna. Naomi Kawase kommer till Göteborg och visar sin film Still the Water som fick världspremiär i Cannes tidigare i somras. Och andra så här, av de största namnen som visar sina filmer i Göteborg är Sion Sono, Shinya Tsukamoto, Isao Takahata, Takashi Miike. Men det är också en rad helt nya regissörer som kanske har sina första filmer eller andra filmer och visar på en slags ny rörelse inom den japanska filmen. Och något som även präglar flera filmer är att de flera filmer tar också upp så här, utvecklingar i det japanska samhället. Så man får ju också en intressant bild av det japanska samhället genom det här filmprogrammet. Och en av de tendenser som finns i Japan är liksom en ökande nationalism och militarisering, en återmilitarisering av ett land som har haft förbjudit att ha militära styrkor i hög utsträckning. Och det är flera filmer som angriper den här problematiken. Då kan man bara säga bland annat Shinya Tsukamotos film Fires on the Plain eller Masa Sawadas film I Kamikaze är två av de filmerna. Men om man säger så här japansk film så är det två saker som nästan alla tänker på. Dels är det Kurosawa som inte kommer till Göteborg och dels är det Studio Ghibli som har ju den japanska animationsstudion som har ju kommit med så många fantastiska filmer genom åren. Och Studio Ghibli grundades ju av Hayao Miyazaki och Isao Takahata. Och båda de två stora mästarna inom japansk animation gjorde sina sista filmer förra året. Och Miyazakis film Det blåser upp en vind har vi redan kunnat se på svenska biografer. Och vi kommer visa Takahatas sista film, Sagan om prinsessan Kaguya, som är en helt bedårande och otroligt vacker, känslig och fantastiskt animerad film. Om en prinsessa som hittas i ett bambuskott och växer upp till ett slott och sen så hämnas på patriarkatet. En fantastisk, riktigt fantastisk film. Och vi, inte nog med det, vi fördjupar oss ytterligare i Studio Ghibli genom dokumentären The Kingdom of Dreams and Madness regisserad av Mami Tsunada som ger en unik inblick i just arbetet bakom de här två filmerna och de två stora mästarna då, Isao Takahata och Hayao Miyazaki och deras sista filmer. Studio Ghibli för övrigt som ju, om det inte har lagts ner i alla fall, nästan har lagts ner. De här har ju berättat att de inte kommer göra fler filmer och det kommer inte produceras några fler långfilmer av Studio Ghibli utlovat. Det kommer bara göra filmer för deras eget museum. Så det här är liksom det sista vi får se av Studio Ghibli. Så det är en unik tillfälle att ta del av det. Och ett lite sorgligt avsked också till en epok. Inte bara i den japanska filmhistorien utan till hela världens filmhistoria och animationshistoria. Och det ska jag säga också. Mami Tsunada som har gjort den här filmen om Studio Ghibli kommer också till Göteborg och presentera filmen. Och hon är också en del av en liksom rolig tendens som jag har sett i japansk film det senaste året. Och det är att den japanska filmen har länge varit liksom kanske ett av världens mest mansdominerade filmindustrier. Det har varit väldigt få kvinnor som har fått lov att göra film. Eller fått lov, de har inte liksom kommit dit av olika anledningar. Men vårt japanska fokus har väldigt många intressanta japanska filmer och flera regissörer som besöker festivalen. Vi nämnde tidigare Naomi Kawase, en av de allra största filmarna. Mami Tsunada och även Kiki Sugino som är en regissör som har presenterat hela två filmer på festivalen. Taxu och Kyoto Elegy. Och hon är väl kanske det största stjärnskottet just nu, det hetaste som finns inom japansk film. Hon gjorde stor succé i Japan på Tokyo Film Festival och i Sydkorea på filmfestivalen där i höstas. Och hon är det man ska hålla utkik för och hon kommer att presentera sina två filmer till Göteborg. Så det var ett litet smakprov av alla de japanska filmerna vi kommer visa. Det blir som sagt ett brett och vitt och väldigt... intressant filmfokus skulle jag säga som verkligen ger inblick i både en filmkultur och ett land som är väldigt spännande.
Jag tänkte snabbt gå över till vårt svenska program. Vi har ju ett omfattande svenskt program med många långfilmer och många kortfilmer som har sin världspremiär på Göteborg Filmfestival. Programmet omfattar ett 70-tal kortfilmer och utöver de svenska filmerna som går i tävlingen ett 10-tal långfilmer. Bland de svenska världspremiärerna hittar vi den Guldbaggevinnande och Guldbaggenominerade dokumentärfilmaren Karin af Klintberg, kvinnan, även tv-producent. Och hennes medregissör Anders Helgesson som har gjort filmen Filip och Fredrik presenterar Trevligt folk. Denna film kretsar kring ett integrationsprojekt i Borlänge. Det är en initiativtagare ville hitta nya sätt att integrera i detta fallet de somaliska invånarna i Borlänge och drog ihop 20 somalier för att skapa det nationella landslaget i bandy. De här 20 männen hade aldrig stått på skridskor förut och vi får följa deras resa att försöka ta sig till bandy-VM i Sibirien. Detta är en otroligt varm och humoristisk och viktig film. Feel good anda, men med ett stort allvar. Filip och Fredrik är producenter till filmen och är även med och driver detta integrationsprojektet. Och tillsammans med Filip och Fredrik, Karin af Klintberg och resten av teamet bakom filmen så kommer vi att arrangera ett seminarium på Göteborg Filmfestival om hur den svenska integrationen ser ut idag. Det blir ett seminarium med filmskaparna och med bland annat Mona Sahlin som nu är nationell samordnare mot extremism. Detta seminarium kommer hållas direkt efter en av filmvisningarna på Stora Teatern den 25 januari. Filmen kommer att ha sin världspremiär 24 januari på Draken. Då närvarar filmens regissörer, producenter och det 20-manna stora bandylaget. Så det blir ett tillfälle man inte får missa. Vi kommer också i det svenska programmet ha världspremiär för Victor Johanssons nya film. Han slog igenom stort med sin första film Under Gottsunda nu 2014 som ett stjärnskott. Och nu är han redan tillbaka med sin nya film Himmel över Flogsta. Även detta är en hybridfilm i gränslandet mellan dokumentär och spelfilm. Nu utspelade sig den sig i Flogsta som är en stadsdel i Uppsala. Och där vi får möta många helt oförglömliga karaktärer i detta studentområde. Vi kommer även visa det väldigt spännande projektet Roggywood, vi ska bli rappare. Och för er som har missat konceptet Roggywood så är det ett YouTube-humorkollektiv kan man säga som har lagt upp mängder med korta, helt fantastiska sketcher på nätet som sen det gjordes för en internt bruk på en fritidsgård i Rågsved initierat av då fritidsledaren David Daniel där han engagerade ungdomarna till att spela in sketcher, klassiska svenska så här, skämt som vi alla har hört men i helt ny tappning och väldigt roligt gestaltade. Nu ger de sig på det helt galna. Eller, de här sketcherna nådde ju ett enormt stort genomslag som de inte alls trodde och blev väldigt, väldigt framgångsrika. Och nu har de gett sig på det helt galna projektet att göra en långfilm på samma liksom, tema, byggt på de här sketcherna men med en ramberättelse. Och det är Plattformproduktion, Ruben Östlunds och Erik Hemmendors bolag här i Göteborg som producerar filmen. Och jag vågar lova att det är någonting ni aldrig har sett förut på en svensk filmduk. Det här är ett väldigt entusiastiskt filmkollektiv bakom som kommer vara här. Och detta är också en film som är producerad under det här Moving Sweden-konceptet som Svenska Filminstitutet initierade förra året. Och det är alltså den första filmen ut därifrån. Och det kommer vara ett stort seminarium om detta arbete. Och vi kommer visa de två första filmerna under festivalens första helg. Sen så tänkte jag också kort nämna, som vi redan har sagt, att vi har 2015 har ju svensk animation ett jubileum där det är det 100 år sedan den första svenska animationen, nämligen Trolldrykten av Viktor Bergdahl, hade premiär. Vi kommer självklart att visa den, men också en hel exposé över de 100 åren som har gått i två omfattande filmprogram. Så här kan man gräva ner sig och se vad har hänt i svensk animation under 100 år.
Och vi kommer även diskutera detta självfallet med animationsfilmare från den hela perioden och även dagens animationsfilmare för att jämföra hur har det sett ut och hur mår den svenska animationen nu och framåt. Men ingen filmfestival såklart utan en röd matta och lite galastämning. Och vi har även ett starkt startfält med lite stora galafilmer i år på festivalen. Där den kanske allra mest spännande, eller en av de allra mest spännande, heter Inherent Vice och är regisserad av Paul Thomas Anderson. Som ju är känd för många efter filmer som Magnolia och There Will Be Blood. Här är det Joaquin Phoenix som spelar privatdetektiv i en så här flippad film i 70-talskostym. Som är en filmatisering av en bok av Thomas Pynchon, den kända amerikanska kultförfattaren som vägrar att visa sitt ansikte. Men här har han i alla fall medverkat i en film som är också den filmen som kommer smyginviga festivalen på torsdagen innan öppningen på fredagen. Ett par andra galafilmer, en heter Wild Tales, regisserad av Damien Chiffron som är en riktig rökare. Man kan säga att det är en argentinsk blandning av Almodovar och Tarantino. En fartig episodfilm där berättas en, jag tror det är 5-6 olika små historier om hämnd. Där det är den ena dråpligare, roligare och våldsammare än den andra. En riktigt utropstecken i filmprogrammet. En annan film är The Theory of Everything som är en av de filmerna som kanske är mest tippade till att ta hem storslam på Oscarsgalan lite senare. Och det är historien om den vetenskapsmannen Stephen Hawking som ju drabbades av ALS. Känt för många. Och det här är filmen om hur han, kärlekshistorien mellan han och hans fru som han mötte på universitetet och hur kärleken senare påverkas av sjukdomen. En annan film heter Moln över Sils Maria, regisserad av Olivier Assayas som besöker festivalen. Det är en film där Juliette Binoche briljerar i huvudrollen som en skådespelerska som återvänder till en roll eller till en hon som ung spelar hon en den unga kvinnan i ett lesbiskt kärleksdrama och nu återvänder hon att göra den äldre kvinnan så att säga. Och det vi får se i filmen då är ju skådespelarens bestyr med detta. En väldigt vacker och intressant film regisserad av Olivier Assayas som alltså kommer till Göteborg också presentera filmen. Likaså gör regissören och huvudrollsinnehavaren till The Drop. Regissören heter Mikael Roskam och huvudrollsinnehavaren heter Noomi Rapace. Det är ett drama där Rapace spelar mot Tom Hardy. Och dessutom dyker James Gandolfini upp i vad som borde i alla fall vara hans sista roll. Och det ser vi fram emot såklart deras besök också. Men allt är inte heller redan mattan och galor utan en annan. Det kan också vara problem i filmfestivaler vilket ju en liten filmfestival i Stockholm drabbades av för i december där den lilla abortfilmfestivalen drabbades av ett terrorattentat. Det är helt otroligt att en svensk filmfestival kan råka ut för något sånt där maskerade män kom in och kastade bomber in under pågående filmvisning. Den filmen som visades då hette Vessel och är regisserad av Diana Whitten. Och i solidaritet med abortfilmfestivalen och med filmen, för att vi lyfta fram filmen ytterligare så kommer vi visa filmen. Och även Diana Whitten kommer även komma till Göteborg för att presentera den här filmen som är en dokumentär om aborträttsorganisationen Women on Waves och deras karismatiska grundare Rebecca Gompertz. Mycket sevärd film och en väldigt viktig fråga, inte minst efter vad som hände tidigare då. Ja, då tänkte vi gå över till att också presentera några nya sektioner i vårt festivalprogram. Så att ni vet vad det är ni hittar där. Jag tänkte presentera då sektionen som går under namnet Classics. Det är en sektion där vi har samlat unika filmer från filmhistorien och filmer om filmhistorien. I år kommer vi inom ramen för denna sektion bland annat belysa tysk, turkisk och taiwanesisk filmhistoria. Och det är också i den här sektionen vi har samlat till exempel publikfavoriten som Göteborgs epoker som har visats på festivalen i många, många år och som alltid säljer slut draken. En av de viktigare filmprogrammen i den sektionen i år är det som går under namnet immigrantfilm. Det är, vi kommer visa då sex filmer som utgör då en nästintill okänd del av den svenska filmhistorien.
Varför de heter immigrant, för det går under namnet immigrantfilm, är för att filmerna är regisserade av immigranter som kom till Sverige på 70-80-talen, flydde från sina hemländer, ofta från politiska problem, diktaturer, och fann sig i Sverige och försökte kämpa för att få göra film här. Och filmerna behandlar ju då deras sätt, deras syn på att leva i ett nytt land, hur det är att leva i Sverige som immigrant. Filmerna har ju inte visats mycket, har glömts bort, och därför är det fantastiskt att få tillsammans med John Sundholm, som har satt ihop det här arbetet som då gjordes under flaggen Filmverkstan, kunna återblåsa liv i de här filmerna igen och visa dem för en publik. För att det är väldigt viktiga ämnen de tar upp, och vi kommer även i ett samtal med några av regissörerna till de här filmerna prata om deras arbete, men också om hur situationen ser ut för immigrantfilmare i Sverige idag. Ja, och en annan ny sektion som vi har i år, kanske bara mer för i år, heter Europa Europa, och det är en sektion som tittar närmare på det europeiska projektet och hur det har utvecklats och var det befinner sig idag. Det har varit väldigt mycket uppmärksamhet nu kring att det var 25 år sedan Berlinmuren föll och man återvände till Europatanken, och det som kanske vi upplever på festivalen är att den liksom entusiasm som fanns för Europaprojektet för inte så jättelänge sedan, 10 år sedan, har nu ganska svalnat av ganska mycket, och det är liksom nationalistiska rörelser som stärks i de flesta länder, och istället för att man pratar om att alla vill gå med i EU, så är det mer och mer att folk vill gå ut ur EU. Och det europeiska projektet med allt vad det innebär med liksom integration, med fri rörlighet, ekonomisk och mänsklig, tas upp på olika sätt i det här filmprogrammet som kröns kanske av världspremiären av Jag är Dublin, I am Dublin, en svensk film som handlar om en somalisk flykting som kommer till Sverige som ett så kallat Dublinfall, vilket då handlar om att en flykting som ankommer till EU måste få sin process, det måste ske i det första ankomstlandet, vilket är Italien. Därför är det många som, då tar min fingeravtryck också på den platsen, därför är det många som bränner bort sina fingeravtryck för att de ska få en chans i ett annat land, för till exempel Italien har ju väldigt dåligt rykte, och det är det som har hänt honom här på bilden. Och just det här, liksom, det här Dublin-förordningen är ett av de liksom, problemställningar som lyfts upp i det här ganska omfattande programmet om olika delar av Europas situation, ekonomiska, sociala och den, inte minst den ekonomiska krisen som vi liksom vaggar bakom allt detta. En annan nyhet är också att vi gör ett samarbete med Göteborgs konsthall som heter Nordiskt ljus konst, där vi hittar en spelplats för filmer och rörliga bilder som kanske passar bättre utanför biografmiljön. Och där har vi samlat 7 olika verk tror jag det, från Norden. De bästa nordiska verken så har vi samlat där, och där kan man titta på, de spelas där under hela tiden löpande, så det är bara att gå dit när som helst under hela festivalperioden. Så, och en av de filmerna är Giant av Salatike, som är en film om gymnastik i Östeuropa som är mycket sevärd. Allt det som förenar de här filmerna också är att alla på något sätt förhåller sig till det dokumentära och dokumentärfilmspraktiken. Nu börjar vi snart närma oss slutet för den här presskonferensen, och därför tänkte jag presentera det som kommer att avsluta festivalen, nämligen festivalens avslutningsfilm. Och det är världspremiären av den Oscarsbelönade filmproducenten och filmregissören Jörn Donners nya film om Armiranta, den över världen kända kvinnan som kanske är mer känd som skaparen till Marimekko. Filmen är en färgsprakande odyssé i hennes liv, skildrad genom en teaterensemble som då ska sätta upp en föreställning om denna ikoniska finska kvinna. De brottas med hur de ska ge henne rättvisa, för man kan säga att hon var en karismatisk personlighet, men kanske inte den bästa affärskvinnan, mamman, kollegan eller chefen. Hon hade en vision och den drev hon med framgång, men också med mycket turbulens på vägen. Jörn Donner är självklart på plats och presenterar denna film som vi hoppas kommer bli en stor publikfavorit
bland Göteborgs besökare. Ja, och med den avslutningsfilmen så tackar vi för oss här från scen, och vi fick för ytterligare frågor så finns vi tillgängliga här. Så det är bara att komma och säga hej. Tack så mycket. Tack.